bästa vanting, mycket ting nari. De paja kattos, okej, kattos. Ett gång till Anna och är utar assi. Za, u, o, e, fru, ik, ni, maja. Bästa vanting, mycket ting nari. De paja kattos, okej, kattos. Ett gång till Anna och är utar assi. Za, u, o, e, fru, ik, ni, maja. Bästa vanting, mycket ting nari. De paja kattos, okej, kattos. Ett gång till Anna och är utar assi. Thank you.